شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላምን ጸጋና የክርስቶስ ምስኩልኩም ይሁን Hejsankis församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘላለም ጎይታ ኢሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃልና አምላክ በከመይ ንፈርሖ ዝብል እዩ Och dagens ord det är: hur fruktar man Gud? ብዙሓት ሰባት ስለ ፍርሃ አምላክ ብዙሕ ኢና ንዛረብ Många av oss vi pratar ganska mycket om frukta Gud. ገለገለ ሰባት ኣብዚ ድልኻለ መገድ ኾለና ንአምላክ እኮ ፍርሕለኒ ኢና ንብል Många av oss, även när vi inte vandrar med Gud, så kan vi proklamera och säga att vi har Guds fruktan. ነገር ግን እቲ ንሕና ንአምላክ መፍራሕ ንብሎ ንአምላክ መፍራሕ ደይክኸውን ይኽእል እዩ Men det kan exempelvis så att det fruktan vi tänker oss kanske inte den rätta fruktan som man visar Gud. ድበዝሑ ሰባት ፍርሃ አምላክ ኢሎም ዝጽውዑ ፍርሃ አምላክ ኣይኮነን Det är många personer kan ha uppfattat och säger att de har Guds fruktan. Det är inte Guds fruktan. حقኛ ፍርሃት አምላክ ከመይ እዩ Hur är den äkta, sanna Guds fruktan? حقኛ ፍርሃት አምላክ በከመይ መንገዲ ህይወትና ይመጽእ På vilket sätt kommer det in i våra liv, den sanna Guds fruktan? ስለ ፍርሃት አምላክ በትክክል ክርድእና እንድሕር ኮይና መጽሐፍ ቅዱስ ክንመለስ ኣለና Och om vi vill verkligen förstå den rätta, sanna kunskapen om Guds fruktan så behöver vi vända oss till Guds ord. መጽሐፍ ቅዱስ ኢሳይያስ 11 I Jesaja kapitel 11, ካብ 2 ክሳብ 3 ኣሎ från vers 2 till vers 3. ኣብ ልዕሊ ድማ መንፈስ እግዚአብሔርን መንፈስ ጥበብ አእምሮን መንፈስ ምኽርን ኃይልን መንፈስ ፍልጠት እግዚአብሔርን ፍርሃቱን ከዓርፍ እዩ ተሐጓሱ ኣብ ፍርሃት እግዚአብሔር እዩ ዓይኑ ከም ትሪኦ ኣይክፈርድን እዝኑ ከም ትሰምዖ ከዓ ኣይክብይንን እዩ Och det står så här från vers 2. Över honom ska Herrens ande vila. Anden med vishet och förstånd. Anden med råd och styrka. Anden med kunskap och vördnad för Herren. Han ska ha sin glädje i vördnad för Herren. Han ska inte döma efter vad ögonen ser eller avgöra efter vad öronen hör. ኢየሱስ ክርስቶስ ሰብ ኮይኑ ኣብ ምድሪ ክመላለስ ከሎ ብጣዕሚ ብናይ አምላክ ፍርሃት ይተመላሊሱ När Jesus Kristus vandrade här på jorden så vandrade han med Guds fruktan verkligen. እዚ ሕጂ ክንብበልኩም ብጸናሕኩ ጽሑፍ ስለ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ይዛረብ ዘሎ Den här versen vi har läst, den pratar om vår Herre, frälsare Jesus Kristus. ነገር ግን ኢየሱስ ክርስቶስ ብፍርሃ አምላክ ዘመላለሶ ምስጢር ግን ኣብዚ ነጊሩና Men här får vi veta hemligheten, det som fick Jesus Kristus vandra i Guds fruktan. እዞም ኣብዚ ክጠቕሰልና ድጸንሐ ሸውዓተ መንፈስ ቅዱስ ዝግለጸሎም ምግላጻት እዮም Dessa 7 olika andar som den beskriver om här, det är det vad den heliga ande kan uttrycka sig och manifestera sig via. እቶም seven spirit ሸውዓተ መናፍስቲ አምላክ ኢልና ንጽውዖም እዚኦም እዮም Det är de vi brukar kalla de 7 olika Guds andar som vi kallar. ኢየሱስ ክርስቶስ ብሸውዓተ መናፍስቲ አምላክ ይድመላለስ ነይሩ Jesus Kristus vandrade med de 7 olika Guds andes manifestationer. እዞም ሸውዓተ መናፍስቲ አምላክ ወይ seven spirit ኢልና ንጽውዖም ሸውዓተ በበይኖም መናፍስቲ ማለት ኣይኮነን Och de här 7 andarna betyder inte att det är 7 olika andar. እዞም ሸውዓተ መናፍስቲ አምላክ ንብሎም ደለና መንፈስ ቅዱስ ተሓደ መንፈስ ቅዱስ ብሸውዓተ መንገዲ ክግለጽ ከሎ እዩ Och det är den enda heliga ande, den som är en heliga ande, att han visar sig på 7 olika sätt. Det är det vi kallar 7 olika andar som han manifesterar sig via. ንሱ መንፈስ እግዚአብሔር ኢልዎ ኣሎ Han kallade honom Herrens ande. መንፈስ ጥበብ ኢልዎ ኣሎ Han har kallat det anden med vishet. መንፈስ አእምሮ ኢልዎ ኣሎ Kallat det anden med förstånd. መንፈስ ምኽሪ ኢልዎ ኣሎ Kallat det anden med råd. መንፈስ ኃይል ኢልዎ ኣሎ Kallat det styrka. መንፈስ ፍልጠት ኢልዎ ኣሎ Kallat den anden med kunskap. መንፈስ ፍርሃቱን ኢልዎ ኣሎ Och kallat den vördnad för Herren. ስለዚ ሐቀኛ ፍርሃት ናይ እግዚአብሔር መንፈስ እዩ Så den äkta sanna Guds fruktan, det är ande. እዚ ማለት ሐቀኛ ፍርሃት ናይ እግዚአብሔር ካብታ ሓደ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ህይወትና ዝግለጸሉ መንገዲ Så och det här betyder, det är en av de av sättet som den heliga ande manifesterar och visar det i våra liv, det är Guds fruktan. ኢየሱስ ክርስቶስ ብፍርሃት አምላክ ዝመላለስ ዝነበረ ምልአት መንፈስ ቅዱስ ኣብኡ ስለ ዝነበረ ካብቲ ምልአት መንፈስ ቅዱስ ካብኦም ሓደ ድማ ምፍራሕ አምላክ እዩ Och eftersom Jesus Kristus vandrade i fullheten av den heliga ande, och där fanns också en av de andar som manifesterades av den heliga ande, och det var vördnad för Herren. ስለዚ ትክክለኛ ንእግዚአብሔር ምፍራሕ ገለ ነገር ብምግዳፍ ዝመጽእ ዘይኮነስ ብናይ መንፈስ ቅዱስ ምልአት ዝመጽእ እዩ Så att frukta och vörda Herren, det är inte för att man lämnar saker och ting, det är att man blir fylld av anden och den resulterar och ger dig den vördnaden för Herren. ፍርሃት አምላክ ኣብ መንፈስና ዘምጽኦስ ኣካይዳና ዘይኮነስ ናይ እግዚአብሔር መንፈስ እዩ Och det som hämtar vördnad för oss, det är inte hur vårt stil är, utan det är vad anden i oss hämtar fram. ይሲ ናይ እግዚአብሔር መንፈስ እዩ
Det är Guds ande som gör det. انت دا بناي እግዚአብሔር መንፈስ ኮይኑ ፍርሓት ኣምላኽ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ናይ ግድን ብፍርሓት ኣምላኽ ክንዓቢ ተደኣ ኮይና ከይቋረፅና ብመንፈስ ቅዱስ ክንመልእ ኣለና Så om vi vill verkligen växa i Guds fruktan i våra liv och vi vill se det livet i våra liv så behöver vi verkligen fyllas och bli hela tiden fyllda av heliga ande för att se Guds fruktan i våra liv. ብመንፈስ ቅዱስ ከይተመላእና ንእግዚአብሔር ንፈርሖ ኢና እንተበልና ኣይንፈርሖን ኢና Så om vi inte blir fyllda av Guds ande och vi ser vi fruktar Gud så fruktar vi inte Gud. ምክንያቱ ትክክለኛ ንእግዚአብሔር ምፍራሕ ኣብ ህይወትና መንፈስ ቅዱስ ይዘምጾ Och det är för att den sanna och äkta vördnaden för Herren kommer endast av den heliga ande. ኤፌሶን 5:18-19 Om vi kollar i Efesierbrevet kapitel 5, vers 18 till vers 19. ዝርገት ኣለዎም ብወይኒ ትስከሩ ገናኸ ብመዝሙርን ምስጋናን ብመንፈሳዊ ቅኔን ብልብኹም ንጎይታ እናተቐኒኹሙሉን እናደረስኩሙሉን ንሕድሕድኩም እናተዛረብኩምን መንፈስ ይምላእኩም ንኣምላኽን ነቦን ስለ ኩሉ ነገር ብስም ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኩሉ ሰዓት እናመስገንኩም ይብል Och det står så här från 18. Brusa er inte med vin, det leder till vårdlöshet. Låt er istället uppfyllas av anden och tala till varandra med psalmer, hymner och andliga sånger. Sjung och spela för Herren i er hjärtan och tacka alltid vår Gud och Far för allt i vår Herre Jesus Kristus namn. ሪኹም ስለዚ ሓደ ክርስቲያን ከይቋረፀ ብመንፈስ ቅዱስ ክምላእ ምጀመረ ብናይ እግዚአብሔር ፍርሓት ኣብ ህይወቱ ክዓቢ ይጅምር Så när en kristen blir fylld hela tiden av anden utan stopp, det är då den växer i Guds fruktan i sitt liv. ስለዚ ንኣምላኽ ብኸመይ ኢና ብሓቂ ንፈርሖ ብመንፈሱ ብምብላዕ ኢና ንኣምላኽ ብሓቂ ንፈርሖ Så på vilket sätt fruktar vi Gud på den sanna sätt? Det är med det mått vi blir fyllda av hans ande. Det är då vi kan vörda och respektera och frukta han. መንፈስ ቅዱስ ክመልአካ ከሎ ናይ መንፈስ ቅዱስ ሓሳብ ጥራሕ ከም ትገብር ይገብረካ När du blir fylld av Guds ande, det gör det att du tänker endast på han. ከም ኣፍ ኣምላኽ ከም ትኸውን ይገብረካ Det gör det att du talar det han talar. ስለዚ ብጻዕርኹም ከተምጽኡ ወይ ተጻዕሩ ብምልአት መንፈስ ቅዱስ ከተምጽኡ ሓሸኩም Så kämpa inte för att hämta fruktan på ditt eget sätt. Fyll dig istället med Guds ande. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.